Ja, Jonas, jag drar nu. Ja, du ska inte läsa på det här sen då. Nej, alltså jag måste jobba sent. Måste styra i land det här med Sundahl-affären nu. Ja. Men vi kan ta en annan gång. Ja, det gör vi. Ja, vi ses imorgon. Ja, hej. Mina dagar ser ungefär likadana ut varje dag. Jag vaknar, tar min buss till jobbet och när jag jobbar klart så går jag till mataffären och köper det jag behöver. Och så köper jag en lott också. Jag har köpt en lott ungefär varje dag i 3 år nu. En trisslott också. Det är inte så att jag hoppas på att vinna pengar utan jag köper lotterna för att skrapa. Ja, jag verkligen älskar att skrapa. Det kan man nog också räkna till tvångstankar att jag måste skrapa. Jag provade att inte köpa en lott en dag. Men det kliade i hela kroppen på mig. Fingrarna var liksom började darra och så. Så det gick inte, jag gick och köpte en lott ändå. Det spelar ingen roll om jag vinner någonting. Jag skrapar alltid allting på lotterna. Oavsett om jag vinner eller inte. Jag tror inte ens jag skulle vilja bli miljonär ändå. $250,000. 250,000 svenska enkronor har jag precis vunnit. Vad ska jag göra? Nej. Nej, den här gången tar jag faktiskt pengarna. Ja. Du vill prata med mig? Ja, kom in, sätt dig. Hur går det med Sundahl-affären? Det går bra. Det blir perfekt till nästa vecka. Alltså nej. Det är så här att de har satt lite press på oss. Så vi måste vara klara imorgon. Det blir väldigt svårt. Ja, om vi inte är klara imorgon så förlorar vi hela kontraktet. Men vad fan, det fixar ju du, kille. Ses imorgon. Ja, hej då. Vadå jävla imorgon? Fan, jag hade ju knappt hunnit till nästa vecka, men imorgon. Fan, hur ska jag fixa det här nu? Du hade kan dra nu? Ja, okej. Men jag har suttit nog kvar här ett par timmar och fixat med det där. Men ja, vi syns imorgon. Ja, sitt inte för länge. Nej då. Sitt inte uppe för länge. Nej. Nej, jag lär få sitta hela natten om jag ska bli klar med det här imorgon. Fan också. Väldigt sent. Sådär, ja. Nu är jag till och med hem och duscha innan jag ska presentera det här för chefen. Skattepapper. Om brut.
Åh nej, inte nu. Kom igen då. Åh, inte nu, inte nu. Fan också. Varför skulle det här hända mig precis nu? Ända sedan jag skrapade den där jävla lotten och allting gått åt helvete. Vänta lite nu. Lotten? Jag skrapade aldrig kontrollrutan. Just det. Det måste vara där felet ligger. Jag drog hem igen och skrapade lotten. Det kändes genast mycket bättre. Jag hade nog inte behövt de där pengarna ändå. Jag åkte till jobbet och lämna in uppgiften med svansen mellan benen. Och det var för sent. Men jag fick ju inte sparken i alla fall. Men hade jag inte skapat lotten så hade jag nog fått det. Så allting känns bra igen nu. Jag sov gott den natten.